Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Tibble Teater. Ni ska alldeles strax få höra Always Remember Us This Way med Lady Gaga. Men först så är jag väldigt intresserad av vad pianisterna bakom mig heter. Så därför frågar jag, vad heter du? Niklas. Niklas, och vad heter du? Petter. Petter, och vad heter du? Greta. Greta. Då blir det Always Remember Us This Way med de här tre pianisterna. Kör hårt! When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. That Arizona sky, gott folk! Vi är tillbaka i rutan 15.30. Men först så ska våra pianister få ställa sig här bredvid mig. Och så ska vi ge dem en varm, rungande applåd. Riktigt snyggt jobbat! Woohoo!